Jag älskar Elin. Som det var en nyhet. Men här ska du få en. Om du inte slutar att skriva privata brev under arbetstid, då kan du söka ett nytt jobb. Bry dig inte om henne, hon är ju dum i huvudet. Alla hennes tal är dum i huvudet. Särskilt Johan Hult, kuk Johan. Jävla idiot! Varför stack vi inte då? Hallå? Men 30 år i den här hålan och vi är fortfarande kvar. Och din värsta mardröm sa du att vi skulle stanna här i Åmål och aldrig komma härifrån. Men är vi ju kvar. Din värsta mardröm var om du skulle skaffa bil och hus och då barn. Då ångrar du Einar eller? Nej. Vi har typ pratat om det här 5000 gånger typ. Man får ju mycket mer hus för pengarna i Åmål. Dessutom i Stockholm ute. Jag läste veckor och är med på utelistan. Johan jävel, vad gör vi nu då? Vi sitter på toaletten hela dagen, det är helt sjukt. Vad håller ni på med där inne? Adam, här är jag, här är min tjej. Flytta på det för vi ska gå och knulla. Det där har de hållit på i 30 år. Kan man inte komma på något nytt någon gång? Finalfrågan. Svarar han rätt på den så kan han vinna allt det här. Oh boy. Nej, jag är trött på det. Älskar du mig? Fan, er har du mens eller? Jag bara undrar om du älskar mig. Ja, jag älskar dig. Kan vi inte flytta till Stockholm då? Vad jävla tjat! För att jag bor här, för att jag kommer härifrån. Flytta du då till Stockholm, du är så jävla kåt på det. Förlåt, det var inte meningen att säga sådär, det var gördumt. Säger du så en gång till och slår ihjäl dig? Jag ska inte, jag lovar. Menar du det där du sa? Och som du skrev på skärmen att du ville blåsa liv i vårat förstelnade partnerskap, var det det? Om du vill det så vill jag också det. Vill du det? Eina, dra ner lite! Eina! Va? Dra ner lite! Va? Ibland ångrar jag kanske Eina. Du är konstig. Alltså jag menar inget dumt, men du är konstig. Du är det med. Ja, ja. Jag vill vara konstig eller inte konstig. Jag vill inte vara som alla andra. Så ibland tror jag att jag är precis som alla andra. Men det är du inte. Det här funkar inte. Jo. Men stå här och säga precis samma saker som för 30 år sedan. Är det att blåsa liv i ett förhållande? Men vi sa ju. Det var roligt då när ingen fattade. Men nu ska ju alla vara så jävla förstående och blasé. Vad menar du nu? Det var en ungdomsgrej, Agnes. Jag är inte lesbisk. Jag vill ha man och barn. Lägg av med det där. Nu ska vi till Stockholm. Jag har redan gjort det en gång. Det var inte ens kul då. Om vi stannar nu så är det liksom Gud som har bestämt det. Väx upp någon gång. Vi gör det, vi bara gör det. Se på foreigner. I wanna know what love is. Vad fan håller vi på med? Vi är fan inte kloka i huvudet. Nej, jag vet. Fan, ni är så coola. Kanske var det bara en ungdomsgrej då. Kan du åka hem nu, Einar? Gud vad ni är tjatiga. Det är bara för att du bor i fucking Åmål.
går ju fucking jävla.